till kärleken. Det sägs att en helig tron, en profet vars röst ljuder långt som en malm, en symbol, men som icke vet kärlekens hemlighet, han hör till det fåvitskes tal. Ty en var profetia och psalm ska förgå som en fläkt, som en rök på förgängelsens bud, men allt som av kärlek är fyllt ska bestå och leva och vara som Gud. I kärlek den stingande tistel blir skön, och majregn vattnar förtorkade land, och en ros kan dofta, en äng bliva grön, mitt i öknens brännande sand.